Så ja, då var det dags. Sankt Aria påbörjar sin inspelning. Idag med trummor. Halleluja! Tjena! Tjena, tjena! Välkommen! Tackar, tackar! Kom in! Ja, här är Gunnar! Tjena, vad vacker han är! Det är vår pretty boy! Klart jag är! Då har vi en... Ja! En sån icke-pretty boy! Geniet, kan vi kalla det? Ja, men tack! Och här ska du spela sin trummor! Yeah. Vad gör ni? Stämmer ni? Yeah. Eller du har stämt? Det har jag aldrig riktigt förstått. Vad ni vet. Nej. Nej, men det behöver jag inte förstå. Men ska jag göra en lista med grejer du inte riktigt förstått? Kan du inte snälla förklara det? Vadå? Ja, men millimetrarna hit och dit och hur det... Är du på hugget, Oliver? Ja, det är på hugget. Nej, det är du. Håll käften, nu ljuger du. Är du på hugget idag? Ja, det är klart det är. Ja, bra. Vad skulle inte vara? Nej, nej, det är klart att du ska vara det, men jag vill ju ändå fråga. Ja. Jävlar, vad grova biceps du har i den här bilden. Men det måste vara en fel på bilden. Här har vi kontrollrummet, ja. Här ska det ske. Om du tittar i spegelbilden så ser du den vackra sångaren. Som just nu ska ta en klunk av sitt kaffe. Kan du hälla upp lite kaffe till mig? Nej. Men jag kan inte heller, jag filma. Vad fan? En, två händer. Var har du kaffekoppen? Jag har inte fått någon kaffekopp än. Det vill jag att du fixar till mig också. Det är ändå jag som är bandledare. Va? Nu är det på video, nu är det officiellt. Gud. Vad händer gott? Räcker bra till Platon. Men vänta lite här nu. Är det inte du som ska sova mig? Nej, det är jag som ska jobba idag. Jag säger att jag är bandledare. Det var du tror. Tack. Varsågod. Det var snällt att du diskar också. Ja! Men du har redan blivit trött, Oliver. Det är som sant, det är du redan. Du har inte ens börjat spela innan. Nej, men det är inga problem. Då får vi se till att filma lite då också. Kommer vi få sjukt mycket visningar på den här som valt. Ja. Bara trummorna som dör. Ja, Vad tycker du, Oliver? Ja, det är fett ljud. Bra! Jag satt den! Jag är på spel. Filmar du något? Jag kan överhänga någonstans. Ja, jag är bra. Det är inte det att den knakar, men... Nej, den knakar jävligt mycket. Ja, andra frågor till nu. Men Alex, du som har så gott om pengar, då kan du köpa nu till mig. Kan du? Kostar bara 2000 spänn. Var inte så jävla snål. Fattar du hur mycket pengar vi kommer tjäna på den här EP:n eller? Jo! Det är bäst!
snåla jävel. Allt det här skitet har vi klissar på baskaggen, eller inte? Och ändå kan du inte spela bättre än vad du gör. Nej. Jag skyller på skinnet på kaggen. Ja, det är bra att ha något att skylla på i alla fall. Oliver, vilken låt har varit svårast hittills? Det har inte varit någon som har varit lätt. Det är ett bra svar. Men om du måste välja en låt som du tyckte varit jobbigast, som du håller på med mest, vilken är det då? Evanescence. Evanescence. Det är den som antagligen kommer heta något i stil med You Are eller Inspiring Art sen i framtiden. Det heter Evanescence just nu för att den låter som en Evanescence-låt. Vilken har varit näst svårast? New Dawn. New Dawn? Den du gjorde idag? Ja. Yeah. Varför var den svår? Nej, lättast. Nej, jag sa näst svårast. Näst svårast, jaha. Där var det Dreams och där är... Black Rose. Ja, Black Rose. Och Hopeless Case. Hopeless Case. Det var de som är... Det är de som är kvar. Ja, alltså det är... Så de är rätt lika allihopa, förutom Evanescence. Okej, okej. Emanuel, vilken tycker du har haft mest problem med? 1, 2, 3 eller 4? What? Ettan har du på mig som fan med igår. Den första, den andra, den tredje eller fjärde? Problemet var ju den vi höll på igår med mest, men den vi jobbat med. Men det är för att vi skrivit av en massa, det är den vi sitter med idag. Mm. Så egentligen inga större problem. Bara tycker du, skulle du kunna säga att han är duktig? Han är framförallt jävligt duktig med tanke på hur länge du har spelat. Hur länge har du spelat, Alvar? Ju! Aktivt kan vara ett år. Lite mer ett år. Annars läker runt där hemma ett halvår, så ett och ett halvt. Det är bara tumme upp det, alltså.